Från Kiruna until the end crew. Vilket tempo! Vilket galet tempo! Jag måste bara se, finns det... Jag tror att du tappade lite panna på golvet där. Det ligger lite panna kvar där. Jaha, juryn, vad säger du om det här, Tobbe? Man märker hur mycket ni vill det här, grabbar. Ni kämpar för era liv, bokstavligt talat alltså. Och ni förtjänar att stå på den här scenen. Ni förtjänar att vara i den här finalen. Om ni förtjänar 1 miljon kronor, jag hoppas ni får den. Men är det risk att de andra grupperna är bättre, så vet jag inte. Men det är fantastiskt att titta på. Ja, Jenny. Ja. Ni är verkligen grymma på att dansa. Och lillkillen, du är så söt så att man vill bara äta upp dig. Här passar det. Du rör inte honom, Jenny. Du rör inte honom. Jag sa bara att jag ville vara hans mamma, höll jag på att säga. Ja, men jag hoppas att det här räcker för att ni ska ta hem allting ikväll. Jag blir så glad. Jag blir så himla glad av er. Och ibland så vill man bara skita i teknik och allting, för det finns massa bra dansgrupper här idag. Man vill bara gå på den här känslan och hjärtat, och då skulle jag ha valt er. Jag hoppas det går jättebra för er. Ja, då va. Ja. Det började i en tvättstuga och nu har ni blivit de facto tv-stjärnor. Ni har haft oddsen mot er i livet, men mycket talar för att ni har oddsen för er här i Talang, Sverige. Välkomna till Sverige förresten, grabbar. Välkomna. Tack så mycket, Jörgen. Allt gick som det skulle. Ja, det gick bättre än vad vi trodde. Ja, det var ett vansinnigt tempo. Vi gillar det. Det är vad vi är. Vi är mycket energi. Ja. Varför ska ni vinna då? Varför ska ni vinna Talang? För att vi ska förbättra våra liv, och så att Emanuel och Sleman och Hirai kan få stanna här i Sverige. Ja, det är bra. Ja, håll i tummarna. Nu ser vi går. Until the end crew!